Sofia, det här är ju gräsligt. Tack. Varför säger du tack till det? En tondöv Legolas som står och sjunger till dina dörrar. Outhärdligt. Okej. Tack. Skicka dig till slutaudition skulle vara som att låta Anna Bok vakta 10 pizzor. Jag sitter hellre med arslet i en myrstack i 10 minuter än att höra dig sjunga en ton till. Bye bye. Du ser för jävla konstigt ut när du sjunger. A reason for living. Du sjunger för jävligt, det är fruktansvärt. Du är tack och ju. I'm gonna feel your body next to mine. Jag tror du har hamnat fel. Vi söker Idol 2006, inte Rikspucko 2006. There's an angel. Men den som kanske fick det största uppvaknandet, det var Joni. He's always there to dry my eyes. Då måste jag fråga min kollega Daniel här. Skulle du göra en skiva med Joni? Aldrig. Nej, Joni, jag skulle aldrig göra en skiva med dig. Du måste förstå att det finns så mycket i livet. Och bara för att du inte kan bli popstjärna när du är 36 så betyder det ingenting. Och det betyder heller inte att du är, att inte du är en fin och fantastisk människa. Kom ihåg det. Tack. Bara hoppas att jag har ingen skivkontrakt. Tack för att du kom i alla fall och vågade dela med dig av dig själv. Ja, det är ju det som kanske är det svåraste med att ställa upp i Idol.